Okej. Okay. Let's go, let's go. Ja, den är. Ska du ta då? Ja, vad är det vi ska göra, boys? Nej, vi ska spela in en film. Robin, filmade. Filmade Robin. Nu ska jag se ut skogen. Det finns det bygget. Titta på den här gråsjäveln. Spelar du in? Spela in den. Hur fan? Den lär bara ta en hand. Spela in, jag ska skjuta Rick här. Filmar du? Filmar du? Jag har tre filmer.